ska vi följa med på en tidningsrunda med Västerlands tidningsdistribution. Här behöver vi starta vid Vänersborg. Swish, swish. Fort ska det gå, säg. Nu kommer han tillbaka igen i full fart. Men det finns ju en stolig abonnent där som har 6 linjer. Ditt hela, GP, bohuslänning, RTL, lantbrukstidning och en kärsig motor. Ja. Han är säkert, politiker den här personen. Ja, jag vet inte vad typ sen namnet har av säkerhetsskäl. Men, du säger ingen namn? Nej. Jag kan säga att med Vänersborgaren och landet, 8 linjer, bara man inte. Hopp, tack. Han märker nu upp lådorna för att de ska se när... vilka tidningar som ska delas ut.
nästa gång han kommer. För nu märker han börja upp till lådorna för att dela ut tidningarna. Ingen tidningsutdelning idag. Märker upp en hel lång rad med tidningsmärken. Det är bra att de placeras så som man slipper rucka in på vägen för dem. Men folk tar ju inte tidningen då. Så jag vet inte om tidningsdistributörerna är så intressant glada för det där. Det är tidningstillverkarna kan man säga. Man får liksom inte till sin tidning på morgonen då.